Dagens ämne är ett kärt ämne för många av er tittare. Vi ska prata om investmentbolag. Men för att göra det lite mer spännande ska vi prata om investmentbolag både i Sverige, i Norden och globalt. Med mig har jag en gäst som är otroligt skarp på just detta ämne. Jag säger Peter Lindvall från Cavalier. Varmt välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Tack. Ni har en fond på investmentbolag. Och ja. Det är ett ämne som många kan. men... Det intressanta är att vi hittar lite bolag här som vi kanske inte skulle klassa som investmentbolag, mm. typ Louis Vuitton. Mm. Berätta, vad, vad är ett investmentbolag för er? Ett investmentbolag som jag tänker på egentligen är ett, ett bolag som investerar i andra noterade tillgångar. Eh, sen eh, finns det investmentbolag som även investerar i onoterade eh, innehav. Eh, eh, investor till exempel, men det kallas ju ändå ett investmentbolag. Eh, man kan ju också benämna konglomerat. Louis Vuitton är ju ett konglomerat. kan man säga. De äger ju en mängd olika lyxvarumärken. Så att Vår strategi är att investera i riktigt bra bolag. Några av världens bästa bolag som äger många andra bolag så att man därmed får en bra riskspridning. Så då har vi sagt investmentbolag, konglomerat och även serieförvärvare som köper många andra bolag. Man kan väl typ summerar det som att ni är inte paragrafryttare utan där ni hittar bra bolag med typ den här typen av att de är andra bolag underliggande, Då är ja, där. ja precis, med riktigt bra management och bolag som också har en lång historia, gärna 50 år och äldre. Det. En intressant grej är ju att många av de här bolagen har ofta en väldigt stark ägarfamilj. Mm. Wallenberg i Investor, Lundberg, mm. Lundberg... Mm. Mm. Hur viktigt är det med en sån där typ av ägarfamilj? Hur viktigt är Lund Wallenberg för Investor? Typ? en eh, ja, Svår fråga. Eh, det är bra med ägare av kött, av kött och blod som äger mycket själv. Eh, så att det, ja, det, det är en fördel, i alla fall, alla ingen nackdel. Men det är inte avgörande? Nej, det är, inte avgörande. det är det inte. Utan avgörande är ju mera bolagets historik, vad de har presterat under en, en lång tid. Och, och värderingen förstås, hur, hur man värderar bolaget. Och Då kommer vi eh, direkt in på det som alla egentligen pratar om när det kommer till investeringsbolag, och det är substansrabatt och substanspremie mm. och så vidare. Eh, vi kan börja med så här, hur viktigt är substansrabatt för er? Det är någonting vi tittar på. Eh, och, men över tiden så är det ju ändå hur innehaven som bolagen äger, hur de presterar över tid som är det viktiga. Eh, och så att man, man kan ju då titta på substansvärdes-tillväxten under långa perioder. Sen är det ju en timingfråga då när man ska köpa ett investmentbolag så att då är det jättebra att titta på eh, i Vindex till exempel som räknar ut där dagen substanspremie eller rabatt. Så att eh, vi köper ju gärna när det är hög rabatt. då. Och, och sen är det bolag som handlas till höga premier. Så, ja, då, då kan vi välja att avstå helt för att kanske komma in i ett bättre tillfälle. Då. Och När det pratas om substansrabatt och substanspremie och så vidare då eh, finns det ju vissa bolag som VNV Global mm. som har till synes i alla fall, mm. väldigt stor substansrabatt. Mm. Men väldigt mycket av det är ju onoterat. Mm. Och då kan man ju ifrågasätta om börsen verkligen tror på den substansvärdet de har uppgett. Mm. Hur känner du dels i fallet VNV Global och mm. dels kring hur man ska räkna onoterat när det kommer till substansvärde? Eh, ja, då, man får ju eh, titta på... Eh, eh, Ja, alltså det, det, börsen tror inte på de här värdena och i fallet VNV Global så är det ju en, de äger de bolag som ska finansieras nu under en tid framöver och de kanske måste ta in kapital. Och just nu så ger, gör de ju en ny emission också. Så att, men vi tittar på det. Det är ju väldigt hög rabatt då. och visar det sig att VNV kommer kunna sälja, göra exit till de värden som man faktiskt har bokat för så, så talar ju det för att, att, det, att det kanske faktiskt är en, en väldigt hög rabatt. Då. Och det här programmet kommer ju vara väldigt tungt med att titta frågor och det är för att ni har skickat in så sjukt många tittarfrågor. Och då börjar vi med en som är helt enkelt på WMV Global. Kommer ni eh, ta er andel av emissionen? Ja, svarar ja, det gör vi. Så ni går in och det, då är tanken för att ni tror på eh, att det kommer vända för de här? Eh, ja, vi, vi tror på VV Global och Per Bill och de har ju varit väldigt duktiga under många, många år. Nu är det ju en svår tid för den typen av bolag. Det är ju även Kinnevik som har den här typen av placeringar där vinsterna ligger långt fram i, i, i tiden. Och, och samtidigt som räntorna går upp så eh, har ju börsen blivit... Eh, ja, den har ju vänt 180 grader. Förut var det väldigt populärt att investera i bolagen och nu är det ju så impopulärt det kan bli nästan. Men det kan ju vända också när vi har nått en räntetopp här så småningom och räntan kanske till och med går ner. Då kanske börsen blir lite mer positiv till de här bolagen. För att vad jag förstår i flera fall av VNVs bolag så har ju de, de innehaven går ju bra. Den går ju som du har tänkt. Ja. Men det är helt enkelt att börsentimentet är liksom kassaflöde positivt här och nu? Ja, precis så är det ju. Så att... Kan du dock känna att det Ni har ju många typer av bolag mm. som också har väldigt positiva kassaflöden ja. som gynnas av att det här sentimentet mm. är så. Men kan du känna att det är skönt att det har blivit lite åt det här hållet i alla fall? Förut var det ju bara tilläggsbolag. Ja precis. Nej, men det är väl sunt också tycker jag. Och den största delen av vår portfölj, det är, ju, det är ju bolag som tjänar pengar. Så att BMW och Kinnevik är ju de som ja inte tjäna pengar. då. Ja, men vi kan väl gå in på Kinnevik. De har ju varit ett ganska stabilt investmentbolag i mm. alla fall tidigare. Och sen har de delat ut några innehav som ja. varit eh, positiva för kassaflödet. Mm. Millicom tänker jag på. Mm. Zalando har de Zalando. också delat ut. Eh, vad känner vi om eh, Kinnevik? Eh, det är svårt. Det är Tele2 och sen är det ju ett gäng onoterade innehav och sen sitter de ju på en väldigt stor kassa nu också. Eh, så att, eh, nej, vi har en neutral inställning till, till Kinnevik. Eh, vi har med den i, i portföljen, men det är, det är en mindre del av, av vår portfölj. Eh, men hade du, varit, tror du att det hade varit mer positiv om de hade haft lite fler av Tele2-aktiga bolagen noterade och ja, som bidrar till kassaflödet? Eh, det får man ju se på då i så fall, vad det är för bolag och hur aktien handlas. Då. Men det är ju kul med VNV och Kinnevik eftersom de ger ju någonting som de andra investmentbolagen inte ger. Där får man ju tillgång till några som kanske kan vara morgondagens stora vinnare. Och Då tar vi och går igenom det kanske mest populära bolaget i Sverige. Typ alla kategorier, ja, Investor. investor ja. Ja, det, det, man behövde knappt säga det, Nej, för att alla precis. har ju koll på det. Eh, substansrabatt mm. kontinuerligt, mm. Eh, typ ett börsindex i sig. Ja, mm. eh, hur, hur tittar ni på Investor? Eh, nu är det ju lite mindre rabatt än vad det brukar vara. Eh, men samtidigt kan ju det vara välförtjänt för att man har haft en väldigt fin substansvärdestillväxt eh, under många, många år. Så det är ju ett riktigt fint eh, kvalitetsbolag och man får ju en bra exponering både mot noterade och eh, onoterade innehav. Så det, det känns ju som en självklar aktie tycker jag att ha i en Investorbolagsportfölj och en bra bas i många portföljer. Och här vet jag att jag haft några gäster, mm. bland annat Lars Söderfjell som pratat om Patricia Industries, den onoterade delen mm. och att det händer ganska mycket där. Mm. Är det där du lägger fokus också på Investor? Eller? Är de noterade också? Nej, det, alltså vi, vi ser ju Investor som en buy and hold, long only-innehav där det både är en onoterad och en noterad del. Och vi har ingen stark uppfattning om den onoterade delen utan vi bara konstaterar att Investor tuffar ju på väldigt, väldigt bra. Eh, och, och, så att vi har i stort sett, fortsatt väldigt stort förtroende för den ledningen. Eh, och om Investor är eh, stora här i Sverige bland svenska investerare så vet jag att om man kollar utomlands. Mm. Vad är det för aktier som är mest populär då? Eh, då är Louis Vuitton väldigt högt upp. Vi har varit inne lite mm. på dem. Mm. Eh, men vi har en tittarfråga som eh, kommer från Axel Stols som undrar hur ser de på Louis Vuitton eh, aktien? Eh, är det motiverat att ha så hög andel i fonden när värderingen är över den genomsnittliga? Jobbar fonden med tajming eller är det mer buy and hold strategi Så varför är det en stor del av er? Ja, men att det har blivit en stor del det är för att aktien har gått så väldigt bra. <laughs> helt enkelt. Så att då, då har det ju blivit en, en stor del. Och, eh, värderingen har ju kommit upp men jag tycker, med tanke på den fantastiska tillväxt som de har så är det ingen eh, jättehög värdering. utan det är, det är en fullt rimlig värdering. De växte ju med 17 procent eh, första kvartalet. Så att det är, men någonstans, alltså vi har ju inga innehav större än 10 procent i portföljen. Så någonstans här kommer vi att skala ner. Men vi tycker inte att den är för dyr. Då hade vi sålt. En, intress en intressant grej på just den här typen av, vad ska man säga, lyxkonsumtion. Det är att jag har hört två skolor. Mm. Den ena är den klassiska. Högkonjunktur, bra för lyxaktier. Lågkonjunktur, inte så populärt. Mm. Sen har man fått mottugg mm. om att Louis Vuitton gick inte så förfärligt dåligt under finanskrisen. Mm. Tvärtom, det är mm. ganska bra. Mm. och framförallt har de haft en väldigt stor tillväxt i Asien. vilket de fortfarande har mm. Så hur ser framtiden för Louis Vuitton ut här närmast? Jag tror att det fortsätter bra. Får vi återöppnande nu i Kina efter covid så det talar ju för Louis Vuitton. Fortsatta förvärv. Och jag tror ju att... Ja, Lyxvaror verkar ju gå bra i, i alla tider. Det <laughs> jag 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 var länge sedan jag, jag pluggade körde taxi i Uppsala. Då var det var En dam hon hade en butik som sålde dyra kläder och en som sålde billiga. Kläder. Och de gick alltid bra, så, i alla tider. Ser ni något behov av att de behöver förvärva eller tror ni att bara deras nuvarande portfölj organiskt kan fortsätta växa? Jag tror att Den växer organiskt, men det är en naturlig del att de fortsätter att förvärva. Det får vi hoppas att, det, att de fortsätter med. Och Du tror att de kommer göra det? Det tror jag. Eh, och En sak jag också noterat är att många ESG-fonder inte har Louis Vuitton med mm. eh, på grund av eh, att de har alkohol Just det, och, ja. eh, annat. Mm. Eh, hur ställer du dig till eh, det? Det finns ju två skolor. Den ena ja, är såhär, ja, lägre ja. värdering när det inte ESG-kapitalet är <laughs> där. Den andra är så att de får inte får in ESG-kapital. Ja, nej, precis. Nej, men, eh... Det är ett fantastiskt bolag och jag tror att alkohol och champagne det kommer att finnas oavsett om vi investerar eller inte. Så att jag tror att problemen med alkohol som finns, de avigsidor, de ska nog bekämpa på andra sätt tror jag. Okej, okay. då tar jag en tittarfråga igen. Ja som är på Ratos. Vi har ju pratat mm. lite grann om konglomerat och frågan är kort och gott varför har ni Ratos? Börsen verkar inte gilla den Nej. lika mycket. Mm. Det har ju varit ett sänke, Ratos, ja, ett tag. Ja. Så var är ni, varför är ni kvar där? Ja, men Ratos är ju ett konglomerat eller ett investmentbolag. Nu har de ju gått mer mot att vara rörelsedrivande. Man får en bra riskspridning i Ratos. De äger ju flera andra bolag. Vi tycker att värderingen är väldigt låg. Den handlas ungefär tio gånger vinsten. nu. Jag tycker ändå att Jonas Wiström som vd har gjort ett bra jobb. Man håller på att styra om Ratos mot nya segment. Man har gjort plattformsförvärv. Man har till exempel då köpt både det konsultbolaget Nighttech och Semcon. Så att man kommer att fortsätta bygga på ett, tror jag, med förvärv inom konsulter. Och där har Jonas med en bra historia från ÅF, också. han gjorde ett fantastiskt jobb. Ja. Eh, så att, eh, Jag tror att vi kommer att se många fler förvärv och kompletterande förvärv inom de plattformar som man, som man är i nu. Då. Jag att Du pratar mycket om Jonas. Eh, hur viktig är han för hela caset Ratos? Eh, Ja, man ska väl inte överskatta någon vd kanske, men han är ju duktig och har ju en bra historia och det är ju någonting vi tittar på vad det gäller alla bolag. Liksom att, att man har en bra företagsledning, det är ju jätteviktigt. Och i förbifarten nämnde du också att de handlas tio gånger årsvinsten och så. Hur ska man se på de här p talen när det kommer till mässingbolag? Vissa säger att man inte ska kika så mycket på dem. Nu ja. är det här ett konglomerat så att det är lite specialfall. Ja, precis. Ja. Ja. Man får väl titta på både och. Då. Men jag tycker när man tittar på Investor industrivärlden och så, då är det naturligt att man tittar på rabatt och premier. Och Sen är det klart att man får väl ändå ha kanske en, en uppfattning om de underliggande innehav. Om vi tar Investor, där till exempel Atlas Copco är en stor del. Om Atlas Copco börjar värderas... Det var ju uppe i nästan 40 gånger årsvinsten vilket kändes ju väl högt även för ett fint bolag som Atlas Copco. Då kanske man ska vara lite mer försiktig med Investor i det läget. Så att man får väl titta på både och och lite anpassa efter vilken typ av bolag det är, tycker jag. Ratos har jag fått höra hela tiden har varit så här. En gång i tiden var det jättebra bolag ja. och så sålde de av och sålde ja. av och så vidare. Tror du att de kommer få sin stora turnaround inom de kommande åren eller hur, hur långt fram ligger det till de blir det här fina kvalitetsbolaget med stabila utdelningar? Men de är ju mitt inne i den turnarounden då. de hade ju, Nästan alla bolag gjorde ju förlust för några år sedan. Nu gör ju, tror jag, alla bolag vinst, eh, eller nära vinst då. Och, så att man är ju mitt inne i den, här, i den här turnarounden. Så det som behövs är ju att visa några kvartal till att man är på rätt väg eh, och, så att man återfår liksom investerares eh, förtroende. Det är det, som, det är det som måste till. Liksom. Vi har också fått en tittarfråga om, som jag i och för sig var lite eh, konstigt, men Varför köper ni inte Handelsbanken och Volvo direkt? Varför köper ni dem via investmentbolag? Och då antar jag att det är Industrivärden de tänker på. Ja, precis. Eh, nej, man kan ju köpa dem direkt förstås om man vill. Men det är ju en fördel att äga investmentbolag. Eh, man får ju lite rabatt. Och sen är det klart att eh, när man köper Industrivärden så får man ju många andra bolag också, så man får ju en bättre riskspridning. Så att eh, det, det kan ju vara jättebra att köpa Handelsbanken och Volvo direkt. Då, men, men det är ju väldigt bra att göra via eh, investmentbolag. Om man eh, vänder på det, skulle Industrivärden handlas till sig en premie på säg 20 procent? Mm. Hade det varit ointressant aktier för dig då? I och med att hela portföljen är noterad? Eh, ja, där någonstans går nog gränsen tror jag. Det, vi har ju Svolder som handlas med en liten premie. Eh, men det tycker vi kan vara motiverat, för det kan vara rätt svårt att kopiera denna eh, portföljen eftersom det är ganska dålig likviditet i en del innehav. Eh, och vi ser positivt på många av deras innehav också. Men eh, någonstans där är det ju gränsen tror jag. Ja, Svolder. Mm. Vd. Ja. Ulf lämnar. Ulf lämnar efter många år. Eh, och de får in en ny vd. Ja. Yeah. Hur, hur viktigt är det att nya vdn får detta att sitta? Hur, hur mycket ligger i vd i Svolder? Hur mycket ligger i väggarna och hur mycket ja. är i personen? Ja, men Ulf Hedlund har ju gjort ett väldigt bra jobb under många år. Och, men sen är det ju, det är, han är ju inte själv på Svolder utan det är ju en liten organisation där. Och, så att jag tror att det Ulf Edlund har varit med om att bygga upp, det sitter nog förhoppningsvis en hel del kvar i väggarna efter han har lämnat. Så att det finns någonting att bygga vidare på. Men du är inte orolig eller så? Nej, det är inte. Och om du fick önska, finns det något du önskar att den nya vdn gör som de kanske inte gjort tidigare? Eller tänker du, kör bara på samma samma Nej, jag skulle nog vilja att de ska fortsätta på samma sätt. Jag gillar den filosofin att investera i mindre noterade bolag. Vi har ju själva en förkärlek för mindre bolag. Liksom, för det är ofta där man kan hitta lite billigare bolag som kan växa snabbare. Det är ändå ganska imponerande att de håller sig till Stockholmsbörsen och ändå lyckas överprestera ja. över tid. Mm. För Det brukar man säga är snudd på omöjligt. Därför många investerar i index istället. Mm. Nornet Live, vårt årliga stora event, är äntligen här. Med en global oro, högre inflation, högre räntor, hög skuldsättning men ändå en urstark start på börsåret, så har vi en hel del att prata om när det kommer till risker och möjligheter det här året. Och Vi kommer gästas av spännande profiler som Peter Benson, Jan Emanuel och Hanif Bali, men också finansmarknadsministern och bland annat VDR för Kinnevik, Bure, Paradox och Boliden. Det och mycket mer i Nordnet Live. Livesändningen är den 10 maj klockan 11. Ni ser den digitalt och anmäler er på Nordnets hemsida. Där registrerar ni er och får en länk till eventet. Det är gratis. Så skynda er och anmäl er dit så ses vi där. En miljon kronor. Så mycket kan man spara in om man har ett pensionssparande med låga avgifter som hos oss på Nordnet. Och vi har gjort ett exempel där vi räknat fram detta. Och är det så att man har små avgifter hos en viss aktör så kanske det inte ser så farligt ut. Men över lång tid, och pensionssparande är över lång tid, så blir det väldigt stora skillnader. Hos oss på Nordnet så betalar du inga fasta avgifter eller löpande avgifter på pensionen. Utan Du betalar bara för det du investerar i. Så är det fondsparande så är det förvaltningsavgift. Är det aktier då är det courtage. Precis som vilket annat sparande som helst hos oss på Nordnet. Sen när du är hos Nordnet så har du hela vårt placeringsutbud av aktier, fonder, ETFer, er you name it, där du kan investera i. Och Vill du flytta pensionen idag så är det hur smidigt som helst. In på Mina tjänster – flytta pensionen. Där har du vårt nya digitala verktyg för att flytta pension. Så varmt välkommen till Nordnet och tillbaks till intervju. Då tar jag och lämnar Sverige på riktigt nu och så går vi på de utländska. Mm. Och vi börjar någonstans med Process. Mm. Typ egentligen Naspers, ja. men i Sverige. Det, ja. Och för de som inte har koll på det här så är det lite komplicerat. Men Tencent, mm. som i sin tur äger en massa bolag, det, ja. det är typ ett investmentbolag egentligen, ja. de ägs till ungefär 30% av uh, Process. Mm. Och Process i sin tur är uh, Naspers, ett sydafrikanskt bolag. Som ja har dubbellistning i Holland. Låter det här komplicerat så är det för att det är komplicerat. Det är, komplicerat. Och det är väl det, den komplicerade faktorn som gör att Process handlas med så stor rabatt också. Ja, jag. och eh, jag skulle kunna dra... Eh, det här caset kan jag dra, <laughs> ska sägas. Men eh, ja, komplicerat. Vi har fått en tittarfråga mm. om eh, Process. Vad är det som kittlas i just det aktiecaset? Mm. Eh, Ta i oss en hisspitch. Ja. Eh, Prosus handlas ju med en rabatt. Jag tror att den för närvarande är 35 procent. Eh, Tencent är också ett fantastiskt bolag som, som växer och det är ett av världens största bolag inom tech, om man säger. Sociala medier och e-handel och allt vad det är. Så att, eh, det är ett intressant bolag att äga och här får man ju rabatt hos Prosus. Och den här komplicerade då med Napstore Prosus gör det är väl en förklaring till att rabatten är så stor. Nu har ju Prosus, det här tycker jag är jätteintressant, nu har ju de ett återköpsprogram som är open-ended som de säger. Så att varje dag så säljer Prosus och Sen så köper man tillbaka Prosus-aktier. Och det ska man göra så länge rabatten är så här hög. Så det är ju väldigt intressant ju. Så att du får ju fantastiska Tencent med en stor rabatt. Det jag tycker det är som mest hilarious med det här Process mm. det är ju att eh, substansvärdet består typ till 98 98% av Tencent och så vidare. Mm. Så det är ingen som bryr sig Nej. nästan, att de faktiskt investerar i så många andra bolag ja, och äger stora andelar. Bland annat Delivery Hero ja, okay. som är Foodora ja, och så, ja. äger de ju typ en 50 ja. del. Mm. Hur ser du på resten av portföljen? Är den irrelevant eller hur, hur tänker du där? Nej men det, det, det kan man ju se som en option då. Alltså, du får ju Tencent och sen får du ju resten gratis. Så att med massor med spännande, intressanta bolag som kanske också kan bli eh, stora på sikt. Då. Du och jag träffades vid i eh, dagsindustri för mm. eh, en sändning för eh, kan det varit någon månad sedan. Eller så. Det. Och sen så uh, frågade de mig om uh, aktier i min portfölj och så nämnde mm. jag att jag hade Sonai, Portugals ja. <laughs> ICA. Uh, jag tänker sätta ner foten och säga att vi pratade innan sändningen ja. om att ni har köpt in lite Sonai i ja. er portfölj. Ja, det kan inte vara någon annan anledning än att jag pratar om det. Nej, det, var inte det, om det. Ja, jag vågar inte komma hit <laughs> utan Sonai-aktier. Berätta, hur var tanken där? Eh, nej men det är ju ett eh, fantastiskt bolag. Det är ju en eh, enorm, Alltså en jättebra riskspridning. Det är ju telekom, dagligvaruhandel, det är finansiella betalningar. Och en 50 rabatt på aktien. Eh, och dessutom har de ju en jättefin, eh, se, eh, stadig utdelningstillväxt då. Bra direktavkastning. Så Den eh, det, det, det känns ju väldigt bra. Och konstigt att det är så stor rabatt då. Eh, det har ju varit det länge. Ja. Men vi får ju se hur länge den är kvar. Nej, nej, vi får se, vi får se. Men varsågoda. Ja, tack. Ja, tack. Det, den bjuder jag på. Men vi har. När vi kommer till Europa mm. så upplever jag att det finns ju många intressanta investeringsbolag här. Mm. Vi har ju till exempel i Belgien finns ju Grupp Lambert mm. som äger många olika bolag. Mm. Kan du nämna något om det belgiska Investor? Ja, precis. Vi har ju en del där också. De äger Adidas. Bland annat. Och sen är det ju en hel del alkoholmärken också. Då. Eh, så att, och den ju också med en rabatt. Då. Den har väl inte presterat så bra aktiemässigt som, som andra bolag som har i portföljen under, under senare år. Då. Det är intressant att de påminner ganska mycket om Louis Vuitton. i att mm. det är lite accessoarer, ja, ja. Och lite alkohol och så vidare. Men inte alls samma prestation. Nej, verkligen. Det är jättestor skillnad. Alltså. Och det kanske är också anledningen till att det är mer Louis Vuitton i er portfölj. Ja. Ja, precis. Ja, så är det ju. Men nu när vi ändå befinner oss utomlands. Två bolag i Schweiz. Mm. Eh, kanske fler, men det är i alla fall minst ja. två jag har koll på. Mm. Berätta, hur hamnade ni i Schweiz? Eh, det är två intressanta investmentbolag. Ett som heter HBM Healthcare och sen har vi BB Biotech. Så båda är mot hälsovårdsindustrin. Då. Eh, HBM Helkar är, är kul tycker vi. De har en strategi att de investerar i sena faser. När ett bolag har kommit så långt så att man har en färdig produkt som man ska kommersialisera och behöver kapital för marknadsföring då går HVM in och blir inbjuden då som en medinvesterare. Då. Så att Man tar bort den här, ja, tidiga risken. Då. Alltså, basically, bolag som klarar typ fas 3? Ja, ja precis. Som har kommit så långt så att man nu ska man börja sälja. Liksom. Man har en färdig produkt. Det är liksom deras huvudsakliga strategi att gå in då. Eh, och då behöver bolagen kapital och då är HVM där som en välkänd investerare som man, bolagen gärna vill ha med sig på sin ägarlista. Då. Och de har ju haft en eh, väldigt bra eh, börsresa sen, sen de noterades. Då. Men nu har det ju, eh, under förra året så har ju både, eller den sektorn har ju varit dålig. Eh, för både, så att både BB Biotech och HVM har haft ett tufft år då, men det kan nog bli mycket bättre nu tror jag. Var det då ni gick in? efter att... Nej, det det. nej vi, har haft dem, vi har haft dem jättelänge. Vi har haft dem jättelänge. Ja. Och BB Biotech, där skiljer sig från HBM. att De investerar i, huvudsakligen i noterade bolag. Då. Det är en av världens största investerare i den sektorn. Men är det är ingen ni föredrar före det andra? Det eh, de är, de är lite olika karaktär. BB Biotech tyvärr, handlas ju med en premie. Men HBM gillar jag för den, där är det bolag som man själv inte kommer åt. Bibi Biotech investerar i noterade bolag, de skulle man kanske kunna köpa själv. Men, men Vi gillar ju båda bolagen. Skulle man dock inte kunna hårdra det som att, alltså jag förstår att investmentbolagskriteriet går in här genom att ja. de agger flera olika läkemedelskandidater mm. som är i slutfasen ja. eller så. Men kan man inte säga det om vilket läkemedelsbolag som helst som är lite större? Typ Astra Senica. Ja, ja, absolut. Så det går att tänja på, på gränserna som man vill. Så Astra är också ett sånt bolag. Som, eh, men BB Biotech är ju mer att de investerar. De skulle kunna äga Astra. Liksom. Så det, det är den typen av investmentbolag. Så BB Biotech är ett rent investmentbolag. Och ni har inte funderat på typ Astra Senica alltså i portföljen? Eller? Eh, ja, för jag vill vi har ju haft tanken men vi har inte investerat hittills det har vi inte gjort i Eller någon så här Johnson Johnson. Eller Johnson Johnson har vi. Ni har Johnson ah, Johnson. Johnson, Johnson har vi. Se där. Ja. Berätta. Eh, det är ju jättefint bolag med lång historik. Det är en ganska låg värdering också. Eh, då... Varför just dem och inte typ Astra eller något annat? Eh, ja det är en bra fråga men eh, Johnson, Johnson där får man ju en äh, exponering både mot läkemedel och mot hälsovård och medicinteknik. Så de äger ju väldigt många olika liksom, bolag i sin portfölj. Då, som de, äh, så det, det är en bra spridning mot den sektorn. Men man skulle ju kunna ha Astra också, absolut. Och Johnson Jonsson vet jag att många har på grund av deras jättelånga ja. äh, alltså den är ju Nästan skrivet i betong. Ja, känns det precis. Så. Ja. Så det är ett stabilt, bra bolag. En aktie som man verkligen sover gott om natten när man äger. Liksom. Det är ett e fint bolag. Och där är det ju fortsatt förvärv det är det ju i hela den här sektorn. Mm. Ja, och så. Ja, kan man Vi hade en fråga om det finns någon risk att folk, i och med att det har blivit så populärt med mm. förvärvare, och ja. så finns det någon bubbelrisk? Liksom? Jo, men det kan det ju vara. Så det, det får man ju vara vaksam på. Och liksom, eh, Om värderingarna springer iväg, det blir för höga premier då får man ju liksom minska där, eller gå ur helt, och så får man ju titta på andra bolag. Har inte det inte varit lite så i Sverige ett tag? Creades alltså, handlades det handlade stenpremier på. Mm. Nu vågar jag inte säga hur många procent. Ja, jag det var inte precis det jag, jag tänkte på. Så det var ju högt. Jo, men då, så därför... Vi har inte... Eh, nu har vi Crades, men eh, vi har inte Latour, eh, vi har inte Bure för där har det varit väldigt höga, höga premier, tycker vi. Har vi. Eh, men, eh, så att, nej, men det får man ju titta på. Eh, men eh, Ni har inte Bure, men har ni Buresbacken? Eh, Buresbacken hade vi eh, fram till häromdagen. Så ni sålde av efter Yubico? -pensionen. Ja, vi sålde den. Mm. Och det. Är för att det inte är ett investeringsbolag efter det? Ja, det är ju huvudskälet. Och Det är svårt att ha en uppfattning om vad Ubico är, är värt. Det är ett fantastiskt bolag, och så. men det bolaget passar ju inte i vår portfölj. Lite kul var ju att jag hade ju med Henrik Lundqvist, vd, ja. för ett tag sen. Då bad jag honom lyfta fram något case. Och liksom. mm. han fick välja någon av sina favoriter, Och då var det faktiskt just ja. så han valde. Jag hade dock ingen aning om att det skulle vara... Nej. som blev Bures ja. Men ja, otroligt kul. Men där tycker jag det är intressant. Mm. För det, premien, absolut. Den är hög i Buren. Ja. Samtidigt har de ju visat över tid att de är otroligt duktiga. Ja, verkligen. Mm. Så blir det inte så att man kanske missar menar, deras förvaltning helt enkelt, för att det är en svår timingfråga. Jo, ja, men visst det är jättesvårt. Men vi tyckte att premien var lite väl hög. Eh, och, och sen eh, det som talar emot Bur också om man säger så, det är att eh, Micronic My, och Vitrolife är en så stor del av portföljen. Så att det vi helst vill ha med våra placeringar i investmentbolagsfonden, är en väldigt bra riskspridning. Och har man eh, över halva portföljen i bara två bolag så blir det en mindre riskspridning. Men både Vitrolife och Micronic är ju fantastiska bolag och Bur är ju ett fantastiskt bolag. Ja, men de, de har ju varit tunga, de två bolagen. Ja. Eh, vet att, eh, när jag började med finans så brukar man säga att eh, Bure var som att köpa Vitrolife och Micronic, men till rabatt. För den tiden ja. hade de rabatt. Ja, just det. Sen har det där svängt. Mm. Eh, och, om man kikar på några bolag som ni har. Jag vet att mm. Lundberg till exempel handlas till 3 rabatt senast jag kollade. Mm. Blir ni oroliga när rabatterna... Eller oroliga behöver man inte vara, för mm. man vinner ju på den sidan och man äger aktien redan. Ja. Men känner ni att det blir svårare att behålla när rabatten börjar försvinna? Eh, ja, det blir det. Och att, eh, men, men som sagt, som vi sa innan här, det viktigaste är ju ändå att de underliggande bolagen utvecklas väl. Sen kommer ju rabatter och premier förändras över tiden eh, och vi ser ju på liksom, våra innehav i buy and hold som vi tänker att vi ska ha dem länge och det är klart om rabatten går ner, det blir en premie, då kanske vi köper ja, inte så mycket, eller vi kanske till och med säljer lite. Eh, så att... Sista frågan. Om du fick välja en aktie i din portfölj som du håller en lite med extra kär, vilken aktie skulle det vara? Då? En aktie i portföljen? Ja. ja. Du får bara välja de har, så, de har ju så olika karaktärer. Jag vet. Ja, så att det är svårt. Men, eh... Ja, spännande just nu tycker jag är byggmästare AI Alström Det är ett litet investmentbolag. Svenskt också? Det är svenskt. Och de har ett innehav i nåt som heter Volta Trucks som gör ellastbilar som går i serieproduktion just nu. Så det är väldigt spännande att se hur det kommer att utveckla sig. Och sen har de några andra intressanta innehav också. Och det är ett litet investmentbolag som inte så många tittar på. Är det också för att det är lite tunn handel? Där? Ja, det är tunn handel. Så det är ju ett problem när man ska köpa. Och sälja, kanske. också. Men å andra sidan, kan det kan vara en anledning till att inte värderingen är för hög. Att man får en, en bra ingång. Ja. Ofta så tycker jag det är så. Med aktier som har dålig likviditet så kan ju det bero på att det finns inga som vill sälja. Liksom. Priset är för lågt. Liksom, så att. Och den handlas ju med en liten rabatt också just nu. Uh, och det är på lång sikt du tänker? Uh, ja, vi tänker alltid lång sikt, i vi tänker alltid på lång sikt. Uh. Men det är ingen så trigger som kommer hända nästa år eller så att de kommer notera något innehav? Eller? Uh, det är väl kanske Volta Tracks då. Det blir spännande att se. Det är ju en hög risk fortfarande, som är viktigt att lägga till. Men, men uh, om, om det blir lyckosamt här nu med uh, uh, produktionen av, av lastbilar uh, så så, så tror jag att det kan bli väldigt bra för, för byggmästaren. Och det kan bli notering av Volta Trax också. Det har man ju pratat om. Mycket intressant. Du, alltså, vi var ju rappa här. Vi mm. betade ju av lätt en 15 bolag. Ja, vi har ju fler bolag också. Så. <laughs> ja, ja, alltså det är, vi hade ju kunnat hålla <laughs> på i all evighet. Stort tack för att du var här i Sparpodden. Och till er... Tittar och lyssnare så önskar jag en god fortsättning, så ses vi tillbaka i nästa avsnitt. Tack så mycket, Peter. Tack så hemskt mycket. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!